Då är båda de högst sidade svenskarna vidare på samma bana här. Först Jonathan Marida och så Kalle Friberg nu. Stabil insats. Ja, men det var bra. Nöjd med hur jag spelade idag. Det var väl lite tufft av första game, men sen så fick jag något break och så rann det på rätt snabbt. Så ja, det var bra insats. Vad betyder det att få en enkel resa? Det är klart det är skönt. Första rundan får med sig ganska enkelt, få lite självförtroende med sig. Framförallt att spelet kändes bra. Så ja, men jag är nöjd. Rätt mycket Skåne för dig på, nu under sommaren med Båstad och så nu Ystad. Hur trivs du här i Ystad? Jag trivs bra här. Bra banor, bra anläggning. Man har ju spelat här några gånger som jag känner till istället. Så ja, men det är kul att vara tillbaka. Och banan? Bra, riktigt bra. Inte så mycket att klaga på. Har du sneglat på spelträdet i vägen framåt? Alltså lite har vi kollat, men samtidigt försöker vi fokusera en match i taget och inte försöka kolla för mycket framåt. Men om jag inte misstår mig så möter jag antingen en tysk eller en italienare i nästa match. Just det. Hur ser sommaren, resten av sommaren, augusti ut? Kör här, sen troligtvis åker till Prag nästa vecka och efter det blir det en tävling i Italien i Como. Och sen tror jag klar med gruset och det blir hardcourt efter det. Just det, vad tycker du om det? Nej, men det känns okej. Alltså, jag gillar ju både hardcore och grus. Och sen är ju tävlingen i Danderyd som man ser fram emot också. Så är det väl bra att få lite spel på hardcore innan det drar igång också. Lycka till framåt i Ystad till början. Tack så mycket.